Du, presskonferensen just genomförd och jag tyckte det kändes som du visade prov på ganska gott humör här. Är det så du känner dig ganska tillfreds? Ja, både och. Jag är väl tillfreds, men det är klart att jag vill ju vara... Jag vill ju ha haft en bättre resa i bagaget och speciellt mer tävlingar och bättre resultat. Med det är jag väl inte särskilt tillfreds, men i övrigt så är det väl helt okej. Den här säsongen har du mest fått svar på frågor om varför går det så dåligt för herrlandslaget där du inte ens har kunnat vara med. Hur har den vintern varit? Ja, det är klart att det inte var någon toppår direkt för Sverige. Så. Som jag ser, det finns ju förklaringar till det. Liksom. Tappar ju både... Det är många namn som är borta och sen de som har åkt har också haft det väldigt tufft emellanåt. Det har ju varit sjukdomar som har härjat hela laget i princip. Så att det har varit ett tungt år, så är det. Är egentligen det stora problemet det här glappet av nya talanger som försvann någonstans efter dig och Kalle, kan man säga, att det inte kom upp en ny kull bakom er som man ser nu? Jag är inte den att svara på hur det ser ut bakifrån, men vi har ju Oskar som har åkt bra liksom, och Viktor Thorn på SM som i alla fall hade liksom, höga mål och var väldigt offensiv, och det brukar ju betala sig i längden, så att jag tror att det är klart att det kommer att komma, men sen ska man alltid komma ihåg att det är tufft att konkurrera mot Norge, för de har en mycket, mycket större bredd och den helt annan grund liksom, att stå på. Martin Jorsson Sudmi satt här tidigare idag och sa att han tyckte att det var ett form av misstag att man hade släppt iväg Daniel och Johan, att de inte är med i alla fall på lägerverksamhet i landslag för att pusha alla yngre och så vidare. Kan du förstå hur han tänker? Ja, men det finns ju som ingen... Vill man inte vara med så då ska man inte vara med heller, för att då, det är klart, man kan aldrig tvinga någon till det liksom. Och de hade ju sina... De ville ju göra något annat och det av förståeliga skäl liksom. De har några år på nacken och ville satsa mer på långlopp, och det förstår man ju liksom, att det gäller att vara motiverad, och är man inte motiverad ska man inte vara med i A-laget, så är det. Men du vill inte göra något annat, du vill vara med ett tag till? Ja, absolut, jag brinner ju för världsgruppen och för mästerskapen. Men du, berätta nu, vad kan vi hoppas på imorgon och på söndag från Marcus Hellner? Ja, jag vet inte, det är klart, jag har inga höga förväntningar, men det är klart, så fort man är här och kommer in i miljön, då växer ju tankarna liksom, att man vill ju åka som det har varit förut. Men vi får se. Jag har faktiskt inga sådär resultatmålsättningar, det har jag egentligen aldrig, så det får väl inget bra svar nu heller. Du kan försöka svara på det här, i och med att du vet hur det känns att vara i toppform och åka och vara där uppe. När du åker som i kollen och vet att jag kan ju inte vara där uppe, jag åker ändå. Hur frustrerande är det under loppen då att se killar som du normalt leker med blåsa förbi? Ja, det är väldigt frustrerande. Man blir både irriterad när man åker och man vill mer, men det går inte liksom. Så under loppen är det ju väldigt tungt, men sen när man kommer hem och får lite distans och vet liksom, har lite förklaringar för sig själv och vet varför, då blir man istället taggad och kommer tillbaks och känner mer att jag vill tillbaka dit jag var liksom.